But now we're gonna react to Switzerland. So it's live performance. Reposition, choose your wall. Hmm. Very beautiful jacket. Oh, it's a jacket. Jacket. Ooh. Det är som en liten biosalong där. Ja. In the background där. Vi har en... Oh, just this now, boy. Go, go on with it. Hjärta. Man blir berörd av låten. Flygande drake. Jag såg inte att han hade ett hjärta på jackan. Den där draken var det som... Very beautiful. Oh, precis, ja. Very beautiful scenery, and I think he has a beautiful voice, and I like this very in the background, right? So very incredible. Good performance. Så du måste göra det här samtidigt.